Combien mille sert Världens bästa trick med kniv. Är det kniv? Men det är slutet, okej? Så innan vi gör det tänkte jag ska se här att om alla som vill, skulle ni vilja värma upp med mig? Är ni med? Allihopa, håll upp händerna! Kom igen, kom igen, så upp! Och så, ja du också, jag kan se dig! Och så vicklar ni med tummarna fram! Det också! Det är underbart att jag kan få folk att göra det! Ta händerna, korsa dem! Perfekt! Och nu kommer vi stretcha lite här, jag vill att ni vrider ner och stretcha dig! Stretcha, stretcha, stretcha! Och så greppar vi tag så här! Greppa tag, ja! Du förvirrar lite, så, ja! Och här kommer svåra biten! Vi tar tummarna! Och väldigt försiktigt vrider dem uppåt, så här! Okej, inte mer av den här punkten, men en bra början! Jag tänkte att jag ska se här, om vi kommer upp till vad vår arbete är här. Vi ska se, åh, ursäkta, hallå, hej, får jag bara låna från dig? Och, ja, så, tack så mycket, tack. Det är bra. Och ska jag se, här har vi också. Och så, tackar, tackar. Kanske någonting här på oss. Nej, hej! Hur fick du den idén? En göteborgare här, underbart har ni här. Jag vet inte vad jag vet. Vi ska börja med att se hur er magiska potential är. Och efter det, vi gör världens bästa trick. En kniv! Så vi ska säga, är någon modig som skulle vilja hjälpa till med ett trick? Kom upp här, någon? Räck upp handen. Okej. Ja, vad heter du? Evelin, kom ner. Jag är gammal, jag har hört så bra. Kom lite närmare så kommer jag höra vad du heter. Vi ger en stor applåd! Vill ni komma? Sådär. Så, vad heter det? Mivali! Nej, jag vet inte, jag är gammal. Vi vill ju måste lägga sig här då. Underbart. Det här, så. Vänd publiken nu. Varje gång du bugar så kommer de att applådera. Så du bugar. Jag tar trådvisen på spår. Så, har du trådats förut? Aldrig. Vi testar. Jag är först och sen får du, okej? Okay? Vill du att du ska ta en annan? Okej, okej, vi ger henne en stor applåd. Du vill göra det. Ja, kom upp här. Det hon är, hon blir bra, eller? Ja, jag vad heter du? Emilia. En stor applåd till Emilia. Nu, Emilia, har du trådats förut? Jag lär dem att den skolan är fina. Okej, jag gör först sen för dig, okej? Sätt ett, du ser på sen. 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 Gum, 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 gum. Så, det här var det fjärna. Jag kommer ta ägget. Lägger det i påsen. Tada! Okej, jag lovar mig att det ska vara låg standard. Det var en annan teknik. Läget. Ni kan känna ägget här. Känner att ägget är kvar? Ja, det är kvar. På tre kommer jag ta ägget och kasta upp det i luften. Det kommer försvinna. Är det redo? Ett, två, tre! Och ägget är borta! Ni ser inte imponerade. Vet ni vad ägget är i vägen? Vad tar du i vägen? Under armen! Hur många slag är under armen? Räck upp handen, hur många slag? Nej, kolla, inget under armen, ingenting. Andra sidan! Nej, kolla, ingenting där heller, ingenting. Du ser här ut. Här måste jag.
Det var konstigt. Vet du vad? Jag tror nog att det är ditt att testa. Så kan jag säkert ta sträckan i handen så att det är tok. Va? Oj, kom. Det är tok. Vi tar det ut och in från på säkra sidan. Skratta inte du har gjort. Jäkta, jag blir hållad av bäppen. Kom igen, jag får få tok. Okej, nu är det ditt. Lät du se ett osynligt ägg i luften. Och så fångar du det. Fångar du osynligt ägget. Jag gillar hennes entusiast. Kasta upp osynligt ägget. Oj, jävlar. Det går ner på sig. Visa handen på tom. Går rakt ner på sig. Ett. Kom igen! Vet du vad, jag behöver inte konkurrensen. Gå och sätt dig. Så! Jag har ju uppvärmd. Nu kommer jag ett tryck till efter det här tricket. Kommer vi göra världens bästa tryck. Nej, tryck! Så! Mina gröna tryckar, vi måste göra ett kort. Ett tryck som är långt. Jag vill inte göra det här tricket, men jag måste. Det är ett korttryck. Du måste göra minst ett korttryck varje gång. Allt med själv och två kollegor. Så, det kommer att vara någon som hjälper till med korttrycket. Nu om ni hjälper till kommer ni få en beröring. Åh, du var snabbt där borta. Kom upp, vad heter du? Kom upp, vad sa du? Gustav! Jag ska gå till Gustav! Åh, kom igen nu. Han borde en stor applåd, sa jag. Okej, så, Gustav, nu vill jag ska ett litet tryck. Vi är en god spel. Vad sa du? Gustava, jag ber om ursäkt. Gustava, som jag kallar Gustava, för vi känner varandra så väl. Gustava, du ska få välja en kort. Det är väldigt viktigt. Det här är inte magi, vet du vad det är? Tryck, ja, 32 år av ingen social liv. Ja, du också. Så vi ska se här. Okej, Gustav. Du är inte kant med korten? Okej, underbart. Men jag ber dig att peka ett kort viktigt. Oj, Gustav, okej, kvar det. Visa för alla, visa inte för mig. För om jag ser till exempel hjärteress så är det inte bra tryck, okej? Om jag ser till exempel hjärteress så är det inte bra tryck. Var det hjärteress? Nej? Jo. Var det hjärtat? Jag glömde att säga det här för dig. Det här tycker jag funkar inte med hjärtat. Det är inte ditt fel, det är mitt fel. Och alla kommer att olika så vi hade väldigt låg chans här. Inte ditt fel, tack till ditt fel. Jag sa inte att vi inte tycker det är hjärtat. Vi testar det, vi börjar från början. Se vad stopp, det är det. Ta på det här målet. Visa för alla så länge ni inte är hjärtat. Inte bara hjärtat, okej? Du är lite. Varför skattar du? Jag vill att det skulle funka idag. Okej, nu var det. Vi är samma. Vi testar med hjärtat. Så här kan jag ge dig att signera motet från framsidan. Så att alla kan se det. Den här sidan där, till hjärtat. Skriv stort en gång med längst bak kan se det. Skriv av ditt namn, din pappas sjukvård och vad som helst, okej? Det kommer funka en gång. Okej, då har jag fått hända. Strypen. Så. Ska jag så här? Lägg in ditt kort. Ungefär lite. Det är exakt det jag har fått läst. Kan ni ta se kortet? Kan ni se på bussen? Ja! Jag går till er. Se till att det är en bra sida också, okej? Ja. Ja, precis. Det är så perfekt att se det. Nu. Första gången så kommer vi kopiera det här blanda läget. Det är hans som är ganska mycket. Men det går in på botten. Och det går in på toppen. Ja, det är en läge. Nu, vi knäpper fingrarna. Skaka till. Ett kurs i dag. Dra det här och hoppa upp genom alla. Nu! Det blir bättre! För det vi vet är att han här...
Bueno, ¿qué es lo que
det faktiskt lika långt än. Ni kan bara inte se det. Men när jag knäpper med fingrarna kan ni se att alla ben är lika långa. Är ni redo? Alltså, det är ni, priserna har ökat så mycket som så klokt.
nästa steg är ni. Kolla nu. Ingenting på citronen. Ingenting i händen. Inget i vänerna och inget i huvudet, eller hur? För 10 gånger signerar du sedeln. Där du snabbt. Jag har lite dålig samvete. Men i citronen. Om vi vrider den. 5 gånger för höger. Citron och vänster. Tillbaka till noll. Vet du om vi hittar då? Citronljus. Men ni är med citronrosen. Ligger någonting lite. Någonting lite. Som kan se något bekant ut. Lite bekant mitt i citronköttet. När du glömmer inte göra det. Jag vet att du kommer att se det. Väcker upp den. Håll upp den. Hallå. Om du har din sina tur. Du kommer att med vilda människor. Okej? Ta ut den i kläck och håll den. Hallå. Är det lugnt? Säker? Ta dig upp och håll den på lån. Är det lugnt? Är det jättet? För det här är för lån, jag vill att du ska vara säker. Okej, kom. Och kommer ni på